till höger 5 minus halv lång. Till vänster 5 plus. Till höger 6 över litet krön, till höger 5 över krön, till vänster 5 halv lång nyper. Höger 4 över krön, 50. Vänster 3. 50. Höger 3 minus. Till krön, höger 3 minus. Till vänster 4 minus. Till vänster 4. Höger 5, krön, vänster 4 plus. Till höger 5, 250. Varning, höger 6 till öppen vänster 1, smalt. Omgående krön i höger 2 minus, sten inner. Höger 6 till öppen vänster 1, smalt, krön i höger 2 minus. Sten inner, 100. Höger 2 plus över krön, nyper något. Till vänster 2, nyper, passa upp smalt. Höger 5 öppnar över litet krön. Till vänster 6, 50. Höger 3 minus, 120. Höger 3 minus, 120. Vänster 5 minus, pass upp, nyper 2 plus. Över krön, dike ytter. Höger 2 minus, 80 över gupp. Höger 2 plus. 40, höger 3 minus, över krön. 40, höger 5 minus, över krön. Till, pass upp, lyft. Omgående vänster 6 över krön, trång till. Vänster 6, 40, vänster 2 minus. Förbi vägskäl, öppna lång till höger 4, 60. Till höger 4, 60. Höger 6 till vänster 5 minus. Höger 5 minus, vänster 5 minus. Höger 5 till vänster 4 plus över krön. Till höger 4 minus, till vänster 2 plus över krön. I höger 6, 120. Halt. Pass upp, vänster 4 plus över krön. Sten inner, dike ytter. Omgående höger 4, 60, vänster 4 plus. Till uppe vänster 1. Till uppe vänster 1 här. Här. Sten inner, höger 3 över krön. Upp, nyper över sprätt. Till vänster 2 över krön. Höger 5, 60. Öppen höger 1 plus. Öppnar och nyper. Till vänster 2 minus, nyper. 30. Vänster 2 minus nyper, 30, höger 2 över krön. Pass upp, varningstrianglar. Vänster 4 plus, krön 30, vänster 4 plus. Till höger 3, 80. Vänster 3 plus, nyper minus, över sprätt. Till höger 4, 80. Öppen höger 1, höger 4, 80. Öppen höger 1, till höger 2 minus. Omgående. Vänster 4 minus över krön. Pass upp trångt. 40. Sen kort uppe vänster 1. Sen kort uppe vänster 1. I vägskäl till höger 4 plus över krön. Sten inner. 30. Vänster 2, 50. Vänster 5 minus över krön. 60. Vänster 3, 50. Vänster 2 plus 40. Vänster 5 över krön, pass upp, sprätt. Vänster 5 till höger 4, varning till sprätt. Till sprätt, höger 4 plus 40, höger 5 minus till. Pass upp, höger 5 minus över sprätt. Sten inner till, höger 4 minus, smalt. Vänster 2 minus, sorry, 30, vänster 2. Till höger 2 minus, halv lång. Till vänster 2, 50. Pass upp, höger 2 plus över sprätt. Till vänster 2, sten inner öppnar. Till öppen höger 1. Till vänster 2, till öppen höger 1. Till vänster 2 öppnar 50. Höger 2 minus upp till vänster 4 plus över krön. Höger 2 minus upp till vänster 4 plus över krön. Höger 5 över 2 sprätt. 60, vänster 3 minus halv lång. Lång, vänster 3 plus lång, upp 40. Vänster 5 över krön, pass upp 30, uppen vänster 1, ner över krön. Uppen vänster 1, ner över krön, till höger 5, lång, nyper 2 plus. Höger 5, lång, nyper 2 plus. Och nyper över krön, 40. Höger 3, upp. Vänster 5 i krön, i höger 4 plus. Pass upp, trång 30, öppet vänster 1, dike ytter. Höger 2 plus, över krön. Vänster 3, 80, över gupp.
höger 2, vänster 3, Sten inner, höger 4 plus, över sprätt, vänster 5, höger 2, till pass upp, kort vänster 2 minus, över sprätt, pass upp trångt, 30, vänster 2 plus, höger 2 plus, 30, höger 3, Sten inner, vänster 2 minus, höger 5, 60, vänster 2 plus, nyper i, höger 5, vänster 4, 30, vänster 2 plus till höger 2 över grön, halvlång ner till vänster 2, halvlång till höger 4 minus 30, höger 2 minus nyper, vänster 3, oj. Vänster 3, höger 4 över krön, genom bom 40, höger 3 i vägskäl, Sten ytter, till pass upp, höger 3 plus, över sprätt, till vänster 4, nyper något, över litet krön, höger 5, 120, höger 5 till öppen vänster 1 plus över krön, höger 5 till öppen vänster 1 plus över krön, 40, höger 4 plus, 50, vänster 5 minus, mål till vänster 5 minus 100, höger 2 minus.